könen helt... Nej, det kommer vara lugnt. Eller, jag tror vi ska hända. Hörrni, vänta. Ta en snabb öl. Runda om veckan lite, det vore mysigt. Jag tror jag vet inte. Ja, visst. Verkligen. Ja, men jag har lite ont om pengar. Och... Va fan, jag bjuder på en öl. Det är ju fan ingenting. Ah, okay. Ibland uppstår situationer där du erbjuds att få något utan motprestation. Då finns vissa regler att ta hänsyn till. Storstark, eller? Jag är lite hungrig. Är det okej om jag tar två nanbröd? Istället? Ja. I såna här situationer är det endast okej att byta till något i samma livsmedelsgrupp. Blir du bjuden på öl är det till exempel okej att byta till vin, men inte till mat. Blir du bjuden på mat är det heller inte okej att bara dricka. En storstark och två nanbröd. Vitlök. Med vitlök. Ja, ända helgen då.